kranje, men ingenting är som att göra med en täng. Nej, ingenting är som att göra med en täng. 5-6 pills, 5-6 sex. Får mig i min zone, nej det har jag nog att si. Nej, jag är ingen min. Jag hör vad du säger om en ägge på min väg. Jag sätter 5 ting. Man är fräckar in i öron mitt, man kan du höra lite. Jag är här med gängen min, en V75 klick. På vårt vingespann, travar bort till östra. Klädd som jag bara killar kan. Klubbar upp i himmelen med min himmelsang. Jammer fast med adekvat i tösar och nog vill en man. Plastikopp och spastisk i dansen mot ganska coola, märker så pass mat och groove. Det är fan med så dömd på stall. Ute på ett utested och kritan skall. Till en film som är to, alla bara en bunna. Gå bort till gradsbordet och söka en finna. Fordi ja, vi har en livsstil att försörja. Som blir en bölge av alla alders mörka. Även mina fulla fem, når jeg ikke finner frem. For jeg er så jævla ute, men en chommi får mig hjem. Slenger upp to fingre på V75. V75, det er fan mig, min gang. Gängen min, och till den sangen min, som håller på den drömmen min. Jag bara römmar in med ingenting om tingen din. Men jag har ting och tang på gång med tingen min. Ha? Min gäng, min gäng. Min gäng, min gäng. Min gäng. Min gäng, min gäng. Min gäng, min gäng. Min gäng. Lär dem är fint att få betalt. Ta den pengen drömmen din med en klipp i salt. Klicken min är akte, vi är fet och kanske nackte. 75, det är min borg, alltid i gaten för att fakta. Vad är det problem? Problemet är det. Han sa drit i den energin och det gav mening för mig. En idé för min energi är härlig. Får du följa på den baby så är du väldigt halde. Är du väldigt halde.